Hej och välkomna till LinkedIn Nyheter. Det här är Stella Nilsson, VD för företaget Vi finns inte AB. Stella försöker att leta fram nya medarbetare och som alla andra på LinkedIn, hon behöver okompetenta, otrevliga, kompetenta och otrevliga och trevliga, kompetenta, trevliga och extremt opålitliga personer. Pålitliga personer. Hej och välkomna till Ekonominyheter.